Ta hjälmarna av kamrater och lyssna till dessa ord. Den sista ornitologen har lämnat vår vackra jord. Den sista ornitologen fick hjärtslag och dog igår. Det sägs att han sett en fågel en gång ut i unga år. Den ägnade han sitt liv åt, mån tro han var riktigt klok. Dess levnad har han behandlat i en länge sedan bortglömd bok. Den fanns visst i alla färger, från blodrött till pansargrått. Och den hade näbb och fjädrar, vad det nu kan vara för något. Och här i hans tomma cell nu finns den bak glas och ram. En bild som han själv har tagit, och under den står det gam. Han sa att den kunde flyga som roboten XY2. En skojare var han, det vågar jag sätta min gasmask på. Ja, en skojare var han, det vågar jag sätta min gasmask på.